Nu har vi sovit en natt här på Hotell Oberhofen, hotellet där spelarna bor. Det är ganska litet och gemytligt, fast det är fint måste jag säga. Snart bär det av till träning. Jag tänkte att vi skulle se om vi kunde haffa någon spelare. Hur är hotellet? Hotellet är bra. Dock saknar jag en HDMI-uttag på min TV. Så du har inte sovit gott då? Nej, får inte in vår PlayStation så jag är lite småsur. Okay. Hur ska du lösa det då? Jag vet faktiskt inte. Jag får försöka hitta någon adapter av något slag. Försöka ha en liten high-tech-snubbe. Och nu är du redo för träning. Vad ska du träna? Lite powerplay kommer vi köra. Och inför matchen ikväll mot Polen. Så det ska bli riktigt kul. Han går med stadiga steg. Ja, precis gått igenom hur man spelar innebandy med Karl-Johan. Det tog en stund. Har han förstått? Ja, det har han. Äntligen. Ja, det är bra, han lyssnar inte. Nej, jag vet inte. Han kan väl detta bättre än mig, så det är lika bra att vi lägger ner. Nu är det träning här. Vad ska jag tränas på? Ja, det är väl lite mest att vi får igång kropparna och sen blir det lite tvåmålsspel och lite powerplay. Ja, du pratar något om meck här. Ja, det är väldigt mycket meck nu. Alla vill ha nya klubb, eller fix med klubborna, och det, för min och Viktors del så kom det ju hjälmar igår så sent som, så därför så blev det mycket meck in på sena kvällen igår med att få ordning där. Men det är klart att det är mycket nu, alltså det är första, eller sista träningen innan det drar igång och första träningen här, så att det, allt ska stämma nu. Jörgen, vi har hört att det är mycket här innan första, eller sista träningen. Ja, vad hände? De kom upp här så bara ramlade in lösa blad och skaft och linder och... Men det är väl så, de ska ha nytt och fräscht. Och... Men har de förvarnat dig eller kommer allting nu på uppstuds? Nej, allt kom. Inte en aning om det här. Men det är bara att jobba. Hur lång tid tar det här för dig? Kan man ta 10 minuter. Efter den här masken då, som jag ska fixa först. Men det är Klinstens nya mask, va? Jajamän. Ska han fixa till det här så att inte banden går upp och fransar sig. Då gör man så här lite grann. Vilken musik har du i lurarna inför match? Det är väldigt blandat, men alltid någonting med Lars Winnerbäck. Det är Céline Dion med My Heart Will Go On. Vad heter de nu? Jag har glömt vad fan de heter. Det blir mycket house, allt möjligt. Men bra tryck. Jag lyssnar på mycket hiphop faktiskt. Tung hiphop, bara för att komma i rätt stämning. Mycket dance, trance, house. Mest, tror jag. Ja. Jag vet ju vad de heter, men vad fan heter de? De heter ju... Ja, jag kör de här Swedish House Band heter de. Klintsten vet mer om det annars. Ja. Vilka är Swedish House Band? Jag vet inte. Martin, vilka är det? Du, vilken musik har du i lurarna inför match? Swedish House Mafia. Någon lugn musik, någon 80-tal eller ja, 70-80-tal. Green Day kör jag mycket, så heter de. Väldigt blandat, inget speciellt band eller så. Kör det som är högst upp på listan bara. Mando Diao gillar jag. Vi har fått in dagens Facebook-fråga och den går till Rasmus Enström. Är du nervös nu? Nej, inte än, men kanske när matchen börjar. Jag tänkte mer för frågan. Jaha, nej. Mattias Berggren som frågar, hur många... Jeppes brorsa. Ja, är det det? Heter din brorsa Mattias? Nej. Du, hur många tunnlar kommer du göra idag? Ingen, tror jag. Rakt och enkelt. Är det målsättning eller? Nej, försöka göra någon tunnel kanske då. För Mattias skull.